E4:an på väg norrut. Sven-Göran sitter här och rattar. Niklas sitter där fram. Vi är snart framme. Här sitter Jimmy som har remarkable feet idag. Hur går det? Han vinner. Han vinner, sa han. Här har vi... Här kan vi inte intervjua alla sköter. De alla är så optimister. Kristina har barn i granit. Matilda är med sig hela hos Janna och Gnistas. Linda är med som liten, ja, hon är med som en, kollar upp det här så att vi gör rätt. Hon är sjukskriven för dagen, men hon lämnar oss inte i sticket. Så Infinite Night säger hon ska vinna, och Ida Rocketille som ska vinna. Så det, vi kan inte ta tips med skötaren, det kommer bli osämja här i bussen då. Ja, vad som har hänt sen nu, får Ida sköta filmningen. Jag har ju till dagen till ära satt på mig en så här årets Prix d'Amérique-mössa. Riktigt varm och skön, och så har jag sån här romme rånarluva på mig, för då tänkte jag råna på rätt så bra, alltså på travbanan. Så att, ja, vad har hänt? Vi har inte startat så mycket än i år. Alé Allé vann och såg fin ut på Valla. Wind Knight och Prinsen vann, har varit två fina andra platser, och sen hade vi Valle West som var trea på Valla. Så att, ja, vi är igång med säsongen, men nu vill ni ha massa genomgång på. Vi tar hela tävlingsdagen idag. Vi börjar med att stryka Aurora Borealis, tyvärr. Hon trampade sig i hagen, så hon får inte vara med. Dreamlines gjorde comeback som Wallach senast. Det var lite seg i kroppen, men var förbättrad idag. Han rullade över passgång idag, fann ett par boots på sig fram och ett par urryckare. Så får vi se hur långt det räcker. Gnistas filur har vi. V4-3 har vi siktat länge på det här loppet. Distansen är perfekt och förberedelserna har varit perfekta, så det är ett måste-sträck. Det finns ju lite galopptendenser i den killen, men han kan mycket väl vinna det där. Bodidli, V4-4, har inte skött sig på slutet. Två onödiga galopper och ska ut och trimma sig bilprovstarter här innan och så. Har fin kapacitet för klassen, men måste sköta sig innan vi blir optimistiska där. Sir Henry Hill i första V7. Han känns fin i träningen, gick ett bra lopp på Valla tycker jag senast, långloppet där. Här har vi, det kan lösa sig lite, skulle jag få ryggledaren på Anderssons häst där, att ingen annan är snabbare och jag sitter berätt så bra på det, så kommer Lubrano fram och gasar på lite. Kan det bli att det blir lite väl offensivt eller väl högt tempo där framme hela vägen? Där är min lilla chans att vinna loppet. Det finns en liten chans att jag får ryggledaren och det behöver pace där framme. Då finns en liten, men den är lite liten, men jag lever på hoppet. Gule Rubin i V75-2 hoppade väl. Örjan sa att han var på väg lite och kontra tillbaka senast och tyckte att han hoppade då när han begärde lite extra utav han. 1600 är väl inte hans direkta favoritdistans, men jag tycker inte heller att han möter de bästa. Ja, det finns, jag tycker han är bra för klassen, men stämmer det? Han går felfritt, jag får en bra position i första sväng, kommer jag köra rätt så offensivt med han idag, för han gillar att vara i pole position, så att det finns ett liten chans att jag ska kunna vinna med honom, och den tänker jag ta i sådana fall. Sen har vi brons V75-4, där har vi tre stycken som ni har hört redan. Ida tror Rocky ska vinna, Jimmy tror Remarkable ska vinna, och Camilla som sköter rad, jag tror att han ska vinna. Så det blir ett jävla öppet lopp det här, kan man säga. Sen finns det ju lite andra motståndare också, men vi sitter på rätt så bra chanser där. Svårigheten i loppet är att nummer 6 där, Vincent Chase, kanske prickar starten väldigt bra, och då kanske inte Rocky kan hålla upp spets. Men håller han upp spets så har han ju en väldigt bra vinstchans givetvis. Men skulle jag tippa V7 skulle jag nog ha 1 och 8 med, och de som tror på Kiwi tar med även nummer 2, Radja Dan Värna. Han gick bra i sjömundan sist. Oskar var optimistisk. Han sa, den här vinner jag med nästa gång, sa han efter förra loppet. Så det blir ett väldigt spännande lopp. Men glöm inte våra hästar där. Sen hoppar vi över till Infinite Night som går i V75-5. Som var ombalanserad senast och gjorde en väldigt bra avslutning. Hon har inte travat som hon ska tidigare. Och jag tycker att hon travade väldigt bra. För att vara henne var det väldigt bra. Det gjorde lite annorlunda balans, satte öppen tå bak för de som håller på med hovslagning, så att jag tycker det säkert var en lite annorlunda balans. Men jag satte det på vänster bakben och då fick hon aktionen att börja stämma. Det öppnade upp hennes trav mycket bättre, och jag tycker att den som är favorit i det loppet, den hade hon faktiskt varit i närstrid med näst senast om hon hade haft den balansen då. Nida körde den här på Gävle, för hon kunde inte köra till slut. Jag kunde köra för fullt med henne till slut senast. Så där är det faktiskt en liten... distansen är nog inte den rätta, men det är faktiskt jag som har anmält, så jag får skylla mig själv. Hon skulle väl ha varit anmäld på 2,6, men vi provar 1600 och ser hur hon kan funka på det. Det är första gången på kort distans.
Sen har vi hos Janna Boko, en hedersmärr som gjorde det bra här för några veckor sedan och var trea och tvåa i sina lopp där. Vi startade den här väldigt tätt, sen har hon fått tag i det lugnt och har ett lite lurigt 50 spår i volt på tillägg där. Men hon brukar lösa de där voltstarterna. Hon kommer kunna gå i jänkavagn idag också. Hon kan volta med jänkavagn. Hon är ganska smidig när man vänder runt. Och Robbans häst är väldigt stor favorit där och den är väldigt bra. Men skulle hon få rätt lopp och banan blir fast och fin, vi har inte kommit fram till banan. Jag kommer göra en bankoll när jag kommer fram och går ut och sparkar lite banan och kika på den. Då kan ni titta på den då. Men får hon fast bana och rätt typ av lopp, då kan faktiskt hon vinna. För hon har en jämn och gedigen form. Barn i granit har gjort jättebra prestationer i Monté på slutet. Och vi hoppas väl att Monté har fått att han har blivit lite bättre tryck igen framåt. Han kan ju vara lite halvseg och så annars. Så att är Monté har tillfört någonting, att han ska bli lite mer vaken i loppen och så, så kan han väl dyka upp bland de 3-4. Men han ligger väl lite lågt med. Men vi har ju några riktigt intressanta. I brons måste man ha med i alla fall 1-8. Gule rubin tycker jag är ett givet streck. Sen ska jag nog säga Hosianna om jag skulle vara spelare. Balansförändringar under dagen, det är väl egentligen inte. Nu måste jag titta på min lista i så mycket så jag kan inte hålla ordning på allting där. Nej, det är inga förändringar på... Jag har öppen tå istället på gule rubin fram. Gick med vanliga skor senat, så nu sätter vi upp en tå så han inte ska slå ihop sista 150. Där har han ju en liten problem. Sen var det innan på Dreamline första urryckare. Och, ja, inte jättemycket saker som är förändrat, men vi tycker att hästarna tränar bra i veckan. Takrakan har räddat oss sista 2-3 veckorna. Träningsförhållandena har ju varit inte lätta att ha, men takrakan räddar oss hela tiden. Om det är för blött eller om det är fruset utanför, så kan vi köra i alla fall, och det hoppas jag att vi ska ha nytta av idag. Nu ska jag runda av det här och ni får ha det bra. Hej då!